Efter att gänget har svettats klart på gymmet är det dags att göra sig i ordning för kvällens fest med Angelicas vänner. Men först vill Anton reda ut gårdagens debakel. Får jag störa med dig själv i typ en minut? Samtalet vid middagen igår kanske blev lite fel från min sida. Och det måste jag prata med honom. Igår fann det bara rätt så här okänsligt sagt. Jag pallar inte att det här ska skita sig på grund av något typ missförstånd eller att jag var liksom lite vag i vad jag menar. Jag har svårt att lita på folk. Oavsett om det är förhållande eller om det är liksom vem den är. Och det är inget jag styr över eller vill ha. Om du skulle kliva in, alltså om du och jag skulle kliva in i ett förhållande, skulle det vara svårt att liksom ha förståelse för vad jag tycker och tänker. Jag skulle inte ha svårt att förstå det. Det jag skulle ha svårt med, det är man måste ändå så här våga ge personen man träffar en ärlig chans. Benefit såklart, jag fattar. Den grundpelan måste finnas för att det ska funka för mig. Självklart, jag kör det. Och det är svårt för dig kanske att relatera till tidigare då? Det är klart det är så. Jag fick en vettigare förklaring. Igår slängde han nog ur sig snabbt och hastigt. Idag har han nog tänkt efter. Och tycker att det är jättefint att han tog mig åt sidan. Men jag är jätteglad. Ja, alltså verkligen. Jag tycker det, alltså, du är så jävla härlig. Jag förstår, du förstår mig, eller hur? Ja. Det var det du ville komma. Ja, exakt. Jag är jätteglad. Exakt. Wow. Mod. Anton växte absolut. Han har höjts igen för att han tog sig mod och vågade till slut.